Hej allihopa. Hej allihopa. Jag heter Tobias. Jag sitter här på Ulfsfestivalen i ett videobås tillägnat Rädda Barnen. Som ni kanske hör så regnar det här ute. Det regnar. Det är lite av misär. Men jämförelsevis med andra barn i världen så måste jag säga att vi har det ganska bra. Vi är här frivilligt. Vi bor i tält. Vi bor i tält och nu blir det mörkt. Vi bor i tält. Vi skiter på bajamajor. Vi har på oss kodräkter, spenar och grejer. Sådär. Men vi gör det helt av egen vilja. Men det finns barn här i världen som tvingas att bo i tält. Tvingas att bara leva på kanske en portion ris om dagen, om ens det. Och jag tror att som festivalmänniska så man får lite perspektiv på livet liksom. Man får känna på hur det känns att leva utan vatten, toalett, WC, vattenklosett. Utan att äta tre mål mat om dagen. Känna på hur det känns att inte duscha på 4, 5 eller 3 eller sådär, dagar. Beroende på hur fräsch man vill vara. Jag heter Tobias Engstrand. Jag skänker 100 kronor i månaden till Rädda Barnen. Och det tycker jag att det är det minsta jag kan göra i alla fall. Och sen försöka känna liksom, försöka förstå mig på hur andra barn har det i världen. Alltså. Och, det handlar om perspektiv, förstå andra människors situationer. Att ja, kunna försöka liksom sätta sig in i andra människors situationer. Och ja, nu har elektriciteten gått här, lamporna slocknat och ja, att inte ens ha elektricitet, bara en sån sak liksom, som sånt som vi tar för givet och som är lyx i andra länder. Att tak över huvudet som jag har nu när det regnar. Ni hör hur det droppar på taket. Tack vare Rädda Barnen har jag tak över huvudet nu. Och Rädda Barnen hjälper andra människor att få tak över huvudet. De som verkligen behöver ett tak över huvudet. Någon som tar hand om dem. Ger dem ett mål mat om dagen. Kanske. Och det är jag. Pippi Långstrump. Tobias. Bubbelpojken. Kossan. Engstrand. Som mina några bubblor signar ut här. Och säger skänk en slant till Rädda Barnen. Och inte bara för att någon har skrämt dem. Utan liksom, det kan väl de som har skrämt dem göra. Men vi
Vi har alla blivit skrämda någon gång här i livet. Och vi måste alla skänka en slant till de rädda barnen. Och rädda barnen mot deras rädslor, deras mardrömmar och